Lilla Rosas mor, drottningen, blev sjuk och dog. Kungen gifte om sig. Lilla Rosas styvmor och styvsyster Långa Leda var mycket avundsjuka på Lilla Rosa och ville låta döda henne. Lilla Rosa skickades iväg med ett skepp som sjönk i en storm. Lilla Rosa fördes av vågorna till en öde ö långt ute till havs. När Lilla Rosa kände att hon var oskadad reste hon sig upp och vandrade inåt ön. Hon gick och gick men hittade inte några andra människor. Hon var alldeles ensam och ingen annan föda hade hon än vilda bär och rötter som växte i skogen. En dag när hon vandrade omkring på stranden hittade hon huvudet och benen efter en liten hjortkalv som de vilda djuren hade dödat. Köttet var ännu färskt och Lilla Rosa tyckte att falkarna och andra himlens fåglar borde få dra nytta av detta. Hon tog därför benranglet och satte det på en stång så att det lättare skulle kunna ses och komma till nytta. Av detta arbete blev hon trött och la sig därför i gräset och sov en liten blund. Men hon hade inte sovit länge förrän hon väcktes av en sång som var så skön att hon till att börja med inte rätt kunde fatta hur skön den var. Hon lyssnade länge på den fagra sången och menade att hon drömde, ty någonting så ljuvligt hade hon aldrig kunnat tänka sig. Hon såg sig omkring och märkte då att benranglet var borta och hade blivit förvandlad till en grönskande lind och hjorthuvudet hade blivit en liten näktergal som satt överst i lindens krona. Löven klingade på ett sällsamt sätt så att tonerna gav ett underbart samljud och den lilla näktergalen satt där inom och sjöng så skön att prinsessan nästan trodde hon var i himmelen. Efter den dagen tycktes det henne inte längre så svårt att vara ensam på den gröna ön, ty när hon blev sorgsen behövde hon bara gå till den spelande linden och då blev hennes hjärta glatt igen. Dock kunde hon inte glömma sitt hem utan ofta satte hon sig under linden och blickade med stor längtan utåt havet och såg hur böljorna vandrade långt bort dit hon inte kunde komma. En dag när hon satt under linden, så som hennes sed var, fick hon se ett präktigt skepp som kom seglande fram över havet. På detta skepp vore många raska män och deras hövding var en ung kung som var ute på äventyr. När det kom närmare ön fick de höra den ljuvliga sången som klingade över vattnet. Männen tänkte då att det måste vara ett förtrollat land och det bad genast kungen att han skulle lägga om rodret och laga så att det snarast kom bort från detta farliga ställe. Men han svarade att han först ville veta var den underbara sången kom från. Han styrde därför sitt skepp mot ön och sprang i land. Han gick efter ljudet och när han fick höra lindens spel och näktergalens sång blev han underlig till mods. Det tycktes honom som om han aldrig förr hade hört något så skönt och ljuvligt. Men ändå underligare blev han till sinnes när han kom fram, ty under den grönskande linden satt en ung flicka vars hår glänste som guld och vars ansikte var rött och vitt som den skäraste ros. Kungen hälsade den vackra flickan och frågade om det var hon som rådde över ön. Hon svarade att så måtte det väl vara eftersom det inte fanns någon annan än hon som bodde där. Han frågade då om hon var en sjöjungfru eller en vanlig människa. Hon svarade att hon hette Lilla Rosa och var en kungadotter och att hon lidit skeppsbrott och ensam räddats till denna ö. Men om sin styvmor och hennes elakhet berättade hon inget. Då kungen hörde vem hon var blev han glad och frågade om hon ville följa honom hem och bli hans drottning. Därtill svarade hon genast ja, men sin lind och sin näktergal ville hon ha med sig. Detta hade kungen ingenting emot utan han tog både prinsessan och linden och näktergalen ombord på sitt skepp och så for det hem till hans kungaborg. Och där höll det ett ståtligt bröllop. Linden planterades på borggården och den grönskade där
lika bra som på ön, och lindelöven spelade och näktergalen sjöng och gav glädje åt hela nejden. När lilla Rosa och den unga kungen hade varit gifta ett par år fick de en son. Då tänkte lilla Rosa på sin gamle far och hur glad han skulle bli om han fick veta att han nu blivit morfar. Hon skickade därför budet till sitt hemland och lät budbäraren berätta att lilla Rosa ännu var i livet och att hon gift sig med en mäktig kung och hade fått en liten son. Då gamle kungen hörde detta blev han glad och hans folk fröjdades med honom. Men gamla drottningen och hennes ledadotter blev ifrån sig av förargelse. De hade så säkert trott att lilla Rosa vid det här laget skulle ligga på havets botten. Och nu kunde hon vilken dag som helst komma och tala om för sin far allt det onda de hade gjort henne. De rådgjorde om hur det skulle bära sig åt och kom fram till att nu kunde inget annat hjälpa än trolldom. Gamla drottningen gick nu till kungen och sa att hon längtade så mycket efter sin kära styvdotter att hon strax måste fara och se henne och hennes nyfödda lilla son. Kungen var belåten härmed och bad henne hälsa. Därpå gjorde hon sig i ordning och reste. När hon kom fram blev hon på det hjärtligaste mottagen, ty unga kungen visste inte om hennes falskhet och lilla Rosa ville inte längre tänka på det onda hon gjort. Själv ställde gamla drottningen sig också mycket vänlig och talade alla möjliga vackra ord. Efter en tid sa hon att nu måste hon hem till sitt igen. Men innan det skildes åt ville hon ge lilla Rosa en liten minnesgåva som hon haft med sig. Hon tog fram ett fint linne som var av silke och med guld i alla fållar. Lilla Rosa tänkte inte på något svek utan tackade för gåvan. Men styvmodern log i sitt falska hjärta, ty hon visste väl att hennes gåva var förtrollad. Några dagar efter att gamla drottningen hade farit sin väg tog lilla Rosa fram det dyrbara linnet, strök på tyget och beundrade de vackra sömmarna. Rätt som det var fick hon också lust att prova om det passade. Knappt hade hon dock dragit det över sig innan hon omskapades till en gås som flög ut genom fönstret och kastade sig i havet. Som hon hade gyllene hår så fick gåsen också gyllene fjädrar. I samma ögonblick slutade linden att spela och nyktergalen tystnade med sin sång. Och alla i kungsgården stannade mitt i sina sysslor och frågade vad det var som hade hänt. Då det kom till drottningens rum låg det fina linnet på golvet, men drottningen kunde det inte finna. Det blev snart känt att drottningen var försvunnen och det blev då en stor sorg och bedrövelse i kungsgården och i hela riket. Mest av allt sörjde unga kungen, lilla Rosas man, och han ville aldrig låta trösta sig. Men en natt när månen sken och kungens fiskare hade rott ut på havet för att vittja sina nät fick han se en vacker gås med gyllene fjädrar som låg och guppade på böljorna. Han och hans hjälpare undrade mycket över detta och tyckte att det var ett märkvärdigt tecken. En natt sam gåsen sakta fram till fiskaren och började samtala med honom. Hon böjde sin vackra hals till hälsning och sa: God kväll, fiskare. Hur står det till hemma på kungsgården? Spelar min lind? Sjunger min näktergal? Gråter min lilla son? Gör min herre sig någonsin glad? När fiskaren hörde detta och kände igen sin drottnings röst blev han underlig till mods och svarade: Där hemma på kungsgården står illa till. Din lind spelar inte. Din näktergal sjunger inte. Din lilla son gråter både natt och dag. Din herre gör sig aldrig någonsin glad. Stackars mig som på blå böljorna far och aldrig mer kan bli det jag var. God natt, fiskare. Nu kommer jag här 2 gånger till.
men sedan aldrig mer. I samma stund försvann fågeln och fiskaren rodde i land och berättade för sin herre, den unga kungen, vad han hade sett och hört. Kungen gav nu befallning att fiskaren och hans män skulle fånga den gyllene gåsen och lovade dem en stor belöning om de kunde göra detta.